Asha Tafari från MMA.se. Jag står här i Västerås, Bombardier Arena, på Fight Club Rush 6. Med mig har jag Amir Malikpour som precis besegrade Ila Sabilai via submission. Amir, det var en viktig vinst för dig. Du återvände till segerspåret. Hur kändes det här att säkra den här vinsten i Västerås ikväll? Det känns jättebra. Jag hade kämpat väldigt hårt och jag tyckte jag har gjort allting rätt. Och skulle jag förlora, jag skulle inte veta vad jag ska ändra på. Backar tiden tillbaka 10 gånger, jag kommer göra om samma sak hela tiden. Jag menar, efter min senaste förlust som var för exakt 6 månader sedan, jag sa upp jobbet. Jag gick aldrig tillbaka till jobbet och jag blev så här heltidsfighter. Jag har tränat 2 pass per dag. För någon vecka sedan jag var ute vid stranden. Jag tror det var enda gången jag gick ut, förutom hemmet och träningen, under de 6 månaderna. Jag har tränat så mycket som det bara går och jag förväntar mig verkligen vinst och inget annat. Du är 2-1 som proffs nu. Senast du var aktuell, som du nämner, så var det Delshad Morad där det inte gick din väg. Vad var det du lärde dig i den matchen som du tog med dig och ändrade till den här matchen här ikväll? Först och främst, Delshad är en bra fighter. Att förlora mot honom, det betyder inte att jag har gjort så många fel. Men det som vill jag märka till snabbt var min struktur. Jag har kunnat attackera hela tiden, slå hård, sänka folk, men jag har inte haft struktur. Jag har varit sårbar i mina attacker. Och det är det jag och Omar har lagt tid på senaste månaderna och försökt stänga de luckorna. Jag kände att jag gjorde lite misstag eftersom jag är lite kortare än han och han träffade mig i bakhuvudet några gånger. Och det är inte så att han gjorde det med meningen eftersom jag är kortare så han svingar och träffade mig. Men det verkar som jag har gjort det. Jag har lärt mig min läxa. Jag har gjort läxan. Som vanligt när Amir Malikpour fightar så var det otroligt underhållande match här och det svängde även fram och tillbaka. Ila Sabeli bjöd på tufft motstånd. Var du illa ute? Kände du att du var illa ute där någonstans i matchen? Vad tänker du om hans insats mot dig? Absolut, han träffade mig ett par gånger hård. I första växlingarna så fick jag ett knä på högra armen. Jag hade armen här, jag kunde inte ens stänga min hand verkade som och det gjorde så jävla ont. Alltså under matchen man brukar inte känna så mycket. Nu min skämbe hade en boll där men jag kände inte så mycket. Men själva armen, alltså det var flammat. Det var så jävla ont och jag tänkte jag slår hårt med min höger och nästan hela matchen jag kunde bara använda min vänster. Och jag kände fan det är inte tillräckligt. Jag öppnade upp hans ansikte, han fick näsblod, såret öppnades och det var blöda och jag ville sänka han med höger, släppa han höger men det gick inte. Jag kunde inte träffa riktigt, jag kunde bara slänga upp det med axeln och det blev så här lite fult. Men han träffade mig en gång, jag var illa ute tror jag. Jag blev orolig och tänkte, han kommer nog vinna nu men jag får svimma innan han gör det. Jag vill inte känna av det. Jag försvarade mig och det inte blev så. Och avslutet kom där, rond 2, rear naked choke. Nu 2-1 som proffs, vad väntar näst? Vad vill du ha härnäst för Amir Malikpour? Jag vill gå hem och utvecklas ännu mer. Jag känner hur viktigt det är med utveckling. Hade det här varit en förlust, jag skulle tagit en liten paus och lärt mig väldigt mycket som jag har gjort senaste gången. Nu är det här en vinst. Det betyder inte att jag ska fortsätta sova eller sluta utvecklas. Jag ska hem och utvecklas. När jag känner mig redo kommer jag skrika ut. Jag tror inte jag har någon problem med matchningar. Här i Västerås, Jörgen och Zlatko och Davor, det är mina managers. Jag får matchningar hela tiden. Jag väljer de som passar mig. Vi ser fram emot nästa gång. Stort grattis Amir, njut av detta. Tack så jättemycket.